bara känna på dem. Oh my mama, she's dead. Nej, så han ger upp reglerna nu, eller? Nej, men när man hatar alla människor. Så är det någon nagge. Lämna nörd! Ja, men jag tar den. Inget känns inget konstigt. Den här ölen är precis som Norrland. Längst upp med. Frisk. Det är bara malt. Tillsammans blir det en riktigt god öl. Vi bygger cirkulärt för att minska vår klimatpåverkan. Ja, ja. Läs mer på norrlandsguld.se. Du trycker burken. Slash klimat. Så har du inte att alla som dricker tuber går fel? Ja, men alltså de som dricker tuber grön, ja. Är tub och guld mycket bättre då, eller? Alltså, jag tycker den ser grön ut. Det är starkare i alla fall. Den är vit. Det är inte 4-2. Tyst. Det är ju rätt ras också. Det är inte grön tub, inte guld. Det är guld. Nej, det låter inte bra. Nej. Starboy! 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 Nej, men ta härifrån. Starboy! Ta den. Det ekar fan härifrån. Starboy! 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 Nej. Ta den nu. Du tar ju två. Får han två då? Vad händer nu? Vad gör man? Jag fattar inte. Jag lägger väl upp den också då. Jag tar en straffklump på det då. Ja, bra. Ja, just det, för varje sån du får ut så ligger du... Två. Ja. Jag får ut? Mm-hmm. Ja, men jag klarar ju min runda ju. Ja, men, jag dricka två. Ja, om du tar ut den så får du dricka två klunkar. Ja, men det gjorde jag ju. Jag drack inte två. Nu dricker jag två. Ja, men det var ju för... du drack ju innan du var medveten om reglerna. Och när du ska ta två klossar, då blir det fyra klunkar. River du, då blir det fem klunkar. Okej. Okay. Det var snålt. Och i värsta fall så kan du hålla koll på riktnumret som du har på armen liksom. Så det kommer du aldrig glömma bort. Eller är det 5 eller 10? 036. När man river. Alltså om du förlorar så är det 10. Jag skämtar bara. Rakt upp och ner i 10. Mm. Tycker jag om, 10, om du failar om hela välten. Då får jag dricka 4. Jag börjar istället. Alltså det är väl... Aha, du kör innan du... Ja. Kan du absolut inte skaka bordet? Tog du två? Inte för att jag har skakat innan. Ja, men jag fick ju två. En två. Ja, du tog dem där nere? Ja, ja. Jag fick en två. Du får med välja vad man vill. Jag väljer vad jag vill. Alltså, någon har ju dödslängtan. Ja, man ta. Starboy! Jag tar den och lägger den. Jag gör det. Nej. Starboy! Jag tar den nog. Får jag känna på dem? Nej. Ta bort ölen och bara, wow, weird. Oj. Ja, man får känna lite, så där är ju okej att känna. Men sen får man ju ta någon annan om man vill det väl. Då vill jag ta en annan. Ja, faktiskt, det här är väldigt superkänsligt spel. Mm. Nu blir ju, tänka trigger det här liksom. Jag är inte känslig. Du kanske ska lägga ner den lite. Det hjälpte. Då får jag dricka två då. Ja, bra. Try oj, four. Det hade kört. Try boy. Jag hade inte tagit den. Så. Ja. Ja, ah, då blir det bättre. Så. Tack. Kan du stå? Åh nej. Så nu kan jag hoppa ut. Starboy. Och kolla. Nej, du vågar inte. Den är lös, ser ni inte? Det är jättelös. Kolla här. Den kommer gå käpprätt åt helvete. Ja, i mitten kanske, men på kanten är den inte så jävla löst. Tyst. Det går inte. Jag hade inte tagit den. Jag hade tagit den. Du vill... Få i... Vad fan ska jag göra nu liksom? Skaka inte bordet eller vad? Ja, slå tärningen någon annan. Skaka inte bordet. Det här är ju spännande nu. Slå inte tärning så hårt. Ta den med vatten. Jag tar vatten. Alltså... Om du förlorar nu så är du kass. Ja. Dömer vi dig. Ja. Det är din sista. Mm. Men den är ju inte överslangen. Nej, du får ta den. Men den är ju väldigt lösaktig. Får låna den? Nej, fingret här. Ja, Rickard har ju underläge. Han säger att han har tjocka fingrar. Ja, precis. Du har ju längst fingrar här. Du har ju överläge i så fall. Ja. Du kan bara... Du har långa naglar, eller? Nej, jag har bitit av dem nu. Jag fick mask.
Maskinag. Mm. Maskinag. Sluta! Jag vågade! Nej! Slut tyst! Jag är körd, 100%. Nej. Lägg den där. Vad hetsig den var. Det var i låg till det dig. Det var bra. Mm. Och kudos till dig som var. Tack! Lycka till Sexenborg! Hej! Jag kan få nollan. Ja, det kan du. Och då behöver jag inte dra. Och då är jag fucked. Ja, nollan behöver jag inte ta. Ja, nice. Oh, Starboy, yes. Den kan han göra. Ja. Jag zoomar in här så ser ni. Det är fucked för Rickard alltså. Ta den där uppe. Den får han ta. Va? Jag är med här nu. Jag är med här. Ja. Hej! Nej, nu. Nej, vad jobbigt. Släppa. Mm. Oh, jag är ju tung till faktiskt. Får jag en tvåa? Alltså. Klarar du den nu, då är det kört. Nollan, dra nollan. Ja, men inget skakande på bordet bara. Nej. Nej, fan också. Om. Starboy. Men det är ju så, tyngden är ju på den sidan nu väl? Nej, det är jag. Nej, jag tror jag har ingen aning. Det här är ju tyngden på andra sidan och här också. Ja. Men den är... Aj, det här går inte. Det är blåsigt. Sluta! Vad ful! Säcklig boy. Det här går inte. Nej! Nej! Den är tung hos Rickards håll. Ser ni inte? Den vill ditåt. Ja. Den är inte ens i mitten. Sluta tyst! Den är nu... Nu måste... Vänta, kan jag inte sätta den här? Jag ska bara dra upp. Om jag inte slipper plocka. Sluta! Du kan få plocka nu. Nej! Bra tvåa. Tvåa. Tvi. Du sitter bara och njuter bara. Nollan! Nej, Starboy. Starboy. Ja. Skojar bara. Nollan! Varför går vi bara stars? Mm. Är det? Det är bra att alla stjärnor är på mina. Men vad fan gör jag det? Jag ska inte bo den. Den rör sig hela tiden. Vänta. Här är vår egen. Mm. Ställer den där. Nu måste vi sköta oss så vi inte förstör någonting. Nu, det här är fan spännande. Ja, det är det. Inget skrattande eller blåsande. Han var tung var han. Ja, fan också. Tänkte bara om. Åh, oh, vad du tycker illa att tro. Nej, det går inte. Just. Ska du dra ut, sa du ju. Eller, jag har dragit i sin jävla t-shirt hela dagen. Yes. Nej, jag har blivit spel. Det är skönt att jag inte förlorar den här gången. Grattis till vinsten, Rickard. Vad ska jag dricka? 5 då eller? 10 sa vi ju. Och 2 också. Men ni kan ju inte bara innan. Ändra reglerna. Vi sa ju det. Spela tillbaka. Mm. Nej, jag inte. Stackar! Är det Wolverine eller? Wolverine! Köpidipidip! Gängarna! Tis! Nu är han blandade. Ja. Jag har köpplat med. Shuffle. Everybody shuffling. Everybody shuffling. Du, vet du vad du är? Du är en Twitch-flat. Vi går en tut! Tut. Ja, Twitch. Hello everybody! I'm a Japanese tourist! Konnichiwa! Starboy! Nanda konnichiwa! Oh my, I'm a shinderu. Oh my, I'm a shinderu. Square boy. Square boy. Hadaski. No.
balansera tillbaka här nu, fan. Oh, fan, såg den wobblingen eller? Ja. En tryboy. Charles! Det här är äckliga gruppen. Sluta jävla sms-skit, fan. Förlåt. Visst att du... Det storm på. Sure, du kändis, men kom igen. Hallå? Snabbt. Tack för oss. Vi är ingen, vi är kändis. Ni har inte gjort någonting med era autister. Har du sett min vlogg eller? Vi har bara varit autistiska. Ja. Oj. Hej. Lugn. Lugn, nej. Min fame, du vet hur jag fucking är galen. Starboy alltså. Sluta ta Starboys. Fame boys. Fame boy. Ah boy. Fame, I'm a boy. Drack du? Ja, jag drack 4. Först drack jag ju. Jag drack ju inte förrän jag fick inte på. Men vad fan klagar du på mig? Jag kommer på den nu. Regler, vad är det? Regler till för bryt. Och så tar han en starköl också. De försöker göra den lite finare med lite krimskrams på. Den är ju Millennium fin. Redan ser 2000, du vet. Ja, då släppte sig då. Det är kugghjul på ju. Ja, men drick 4. Ett till. Mm. Och efter att ha duckit Millennium-ölen så ta ett en Tidepod och köp en fidget spinner. Ta 4 klunkar. Nu. Nu. Och sen tar du vänta! På. Nej! Okej. Okay. Nej, inte slå, du slog ju för fan två. Ja, men vad? Jävla höns. Kolla på någon. Nej, ingen nolla. Skoja bara. Nej. Man kan få vara nolla. Får man skämta? Ja, det kan du inte hindra honom. Nej, det kan jag. Nej. Men det kan jag, kan undra vad det är. Oj. Alava. Det jobbigaste. Det ser så jävla efter autistiskt ut att den ger det. Men det jobbigaste är nästan att lägga den där uppe, tycker ja, jag. Ja. Man typ bara, det är 2, 2, 2, 3. Måste alltså den lutar åt ditt håll så du vet det. Det kommer gå åt helvete för mig. Ja, du har aldrig förlorat på detta. Nej, jag vet. Och men... du kommer vara den största förloraren om du förlorar. Mm. Vad är det för logik? Ja, just det, jag förlorade förra gången. Ja, ja. Och jag förlorade de 4 andra gångerna. Stopp, boy! Ja, nej. Nej. Var sätter du balansen? Nej, inte där. Får inte välja. Lycka till, boy. Du drack inte. Try, boys. Try, force. Nej. Nej. Try, boy. Nej. Nej. Oj. Fan, tog minna då. Stå för sluta. Jävla rökrede år alltså. Luften fri. Men kan du... Luften fri. Jag river för jag garvar. Men kan du ta din jävla autistiska tärning? Outboy. Krävs den på fyra? Ja, det är så. En tre. Åh, den svettingen. Nej. Drick. Bra. Drack jag? Ja, du det. Ja. Nej. Nu borde så bli min alltså buktalare, du vet. Liksom bara jag älskar dig så ju, men du bara dabba. Det betyder samma sak. Kanske. Finns ju inga. Jo. Den går inte. Jag var ju ännu i mitten där. Men jag testade den igen. Du tar den bara. Ja. Nu ser jag att den lutar så fan åt ditt håll ju. Kiss! Jag rör den inte! Ja, men den är god! Ja, fan! Så jävla perfekt! Och det var jävla perfekt! Kiss! Puff! Ja, jag dricker 2 då. Nej, 12. Lucky Luke kommer inte. Vadå 12? Du var ju 10. Ja, men det var ju 2 innan också. Ja. Men du förlorade ju mest på de förra spelet. Och så förlorade 2 gånger här. Det har ja, du. Ja, det har jag. Ja, men alltså, Mitt minne, du vet. Ja, men alltså, det var bara, ja, du förlorade hela tiden liksom. Alltså, titta på mig. Du förlorade ju alla spel. Det var typ den liksom bara, du förlorade innan och alla gånger nu liksom så. Det är okej om jag förlorar för att du leder ändå jag förlorar. Det var det intrycket var typ bara, du suger. Det var hemskt. Och det är bara jag. Du var ställd till sig till mot. Du bara, ja, det stämmer. Det är äckligt, är det. Men det är lugnt. Try boy. Oh. Det var. Det är. Helfetroner. Det där är ett quick draw. Ja. Kolla.
självt. Ni ska ta dem längst ner. Det är som att ni har något emot världen. Den är fyrkant. Jag tänkte när man besöker ett autistiskt center så du sa den fyrkant. Och då hade vi medlemmar då? Ja, nu besöker vi Köpings autistiska center. Den fyrkant. Du sa ju det, den fyrkant. Ja, det där var det. Och ett cirkel. Och du lyckas bara... Trouble! Fyrkant. Square boy! Man blir som man ett fyrkant. Square boy! Krävs den för att hitta en. Kan du lugna dig, Galle? Ja. Nej, den klarar hon inte. Varför är du så aggressiv? Ja, sätt mer. Nej. Men det är så du vet, han är kändis nu, han behöver inte bry sig längre. Nej, det är så. Men jag stängde av ljudet. Ja. Den sjukar ut. Han stängde av ljudet men ändå så vill han att vi ska höra. Det var fan inte okej. Nej, nu har jag stängt av ljudet. Ja, men alltså Kalle, det är bättre att vi hör, eller? För så att du får din bekräftelse du behöver. Spelar du ens in fortfarande? Ja, ja. Ja, för jag har glömt bort skriptet, har du det eller? Ja, ja. Pappret här liksom bara. Det gör du in hela gårdagen. Vad fan vi ska säga? Pappa. Vi har gått förbi skrivet nu. Vad fan ska jag säga nu då? Vet inte, säg. Det var fan, det är fint. Ja, glömmer man bort skrivet säger man bara... Men det är ju... Nej, han snodde ut ord. Oj, sms. Men ska du stänga av ljudet? Ja. Men tyst. Hallå? Lucky for you, and next to me. Ha. Använd den. Ja. Och så gör du så, håller du så. Ja. Ta. Lycka till. Lucky boy. Oh. Han är grym. Han är grym. Så är det, man har det hårdare, man kan koncentrera sig på annat. Det lutar som fan hos Rickard nu, så... Paus, är du till? Han håller på att tänk. Ja, men... Han spelar ju. Han spelar idiot. Men den... Ja, det var fikt. Ja, det var... Ja, det är ingen riktig spelare här. Fan, jag vet att jag kommer välta det igen. Yes! Fan! En tvåa, dra en tvåa, Stoffe, snälla. Kom igen, ta. Och blå nageln också. Du vet att du ligger mycket tyngd nu åt högra hållet när den lutar åt Rickards håll. Och sikta nu. Klockjävel! Jävla klocka! Klockan i vägen! Allt ska bort nu! Nu är det try hard mode här! Men fan, geting är du? Är inte du högallergisk mot getingar, Stoffe? Nej, för fan. Jag är försiktig! Yes! Fick den! Stoppboy! Stoppboy! Vi lägger den där. Uff, det är inte över än. Jag räcker inte. Nej. Oj, det är en fråga om liv och död nu här ju. Får du nollan här? Vad skulle du säga? Nej, vi önskar. Karma! Ja, det är det. Oh, hoppas det blir en övring på ditt monopol här. Ja. Boy! Boy! It is a boy! Måste känna på honom lite. Mm. Han är väldigt... Symbolretorik fungerar inte. Oj, vänta, jag ska... Nollan. Jag ska kommer inte få någon jävla retorik nolla. Retorik generellt fungerar inte just nu. Jag har fått fucking tvåa! Jävlar, ska du få jävla äckliga. Äckliga. Fula också. För mig skrämmer det. Jag har aldrig gillat dig. Ja, du är äcklig. Fula också. Jag har 5 barn, alla älskar mig. Kom igen, Karma, bara skicka er alla smutset i vätten. Mm. Oj, nej. Eller? Äckligt!
Jag vet. Ja. Du får ju värde tillbaka nu. Jag blir fan CP på riktigt. Ja. Du ska ju dra två nu. Men... Yes. Du drack inte ens. Skål. Ja, men Rickard Kristoffer är så förutsägbar. Till och med i tärningslagning. Mm.